Hejsan. Jag har ju visat er detta här albumet i en tidigare video. Ett album jag gjorde med papper från Maya Design. Jag gjorde det till en äldre dam. Jag kan sätta en länk till den videon där jag visar albumet här under någonstans. Jag sa det också att jag skulle göra ett kort. Eftersom jag hade fått papper över så brukar jag göra det och låta kortet följa med albumet. Och idag är det alltså dags att göra det kortet. Så nu plockar jag undan mitt album. Detta är vad jag tänkte använda till mitt kort. Och så tänkte jag använda mig av december månads kortskiss. Som man kan hitta både på vår blogg, Skaparlustens blogg, och på Facebook. Skaparlustens sida och i vår grupp, Skaparlustens kreativa vänner. Jag kan flika in en bild på hur skissen ser ut, så ser ni det. Och då börjar vi. Jag har en kortbas. Och sen har jag skurit till en bit kardstock, en aning mindre. Så man bara liksom kan se en liten vit kant runt om. Ovanpå det tänkte jag sätta mitt mönsterpapper. Ser någonting. Och de bitarna är lite mer än en 1,5 inch. Den är 1,5/8. Men det kan man ju ta vad man har för pappersrest och så. Och denna här biten är då 3¼ ungefär. Jag har, de kanske är lite för långa, men denna gången tänkte jag raspa mina kanter. Antingen med en sax eller med ett sånt här verktyg. Det är inte så ofta jag raspar kanterna, men jag tänkte att idag kanske det lite grann bara. Och när man raspar kanterna så blir det ju lite mindre. Så jag tänkte innan jag skär av det till rätt storlek så testar jag så här först. Och när man raspar kanter så gör det ingenting om det blir ett jack. Det är meningen att det ska se lite använt ut. Nu får vi se om jag behöver justera bredden. Nej, det ser väl rätt bra ut. Jag kan ta lite till sånt här. Så. Och då gör vi likadant här. Ser någonting. Sen på skissen så var det ju en bit som skulle gå så. Och den tänkte jag använda, det är baksidan på det pappret. Och papperna är ju då Maya Design. Och jag tror den här heter Vintage Romance. Ser någonting. Innan jag börjar limma ner nu så tänkte jag, för på skissen skulle det vara ett band. Jag har två alternativ. Antingen ett vitt, enbart ett vitt och ett rosa. Eller bara ett rosa.
Och eftersom jag ska ha en rätt så stor blomma här, så tror jag att det räcker med rosa bara. Och då har jag lite dubbelhäftande tejp. Så jag tar den biten där. Övre, för jag ska sätta den på baksidan. Som håller bandet på plats. Aning lite längre ner. Så, där tror jag nu det blir bra. Klipper jag bort en bit här. Vi kan ta undan kortbasen så länge. Där någonstans. Man kan ju ta och använda sig av dubbelhäftande tejp också, men jag tycker det är rätt så bra med lim faktiskt. Så. Nu ska vi inte ha mer på denna heller, så då tar vi lite så här. Någonting. Och nu skulle vi egentligen kunna limma ner alltihopa, så det gör vi. Nu blir det ju en liten kant runt om. Inte mycket, men behövs ju inte heller. Så. Och sen ska vi ha den där någonting. Nu kan man ju sätta den på kuddar. Såna här 3D-kuddar. Lite för stor kanske. Sen kommer bandet. Behöver vi inte sätta något där. Så. Tar vi bort. Sätter jag bara lite lim så där också. Och sen sätter vi, jag känner efter vad det är. Ta den där någonting. Ta den lite så. Där. Och sen har jag gjort en liten rosett. Jag får klippa till lite. Och den ska vara där. Jag sätter en lite lim. Och sen sätter jag den faktiskt så att den limmas på pappret, för då fastnar den lite lättare än om man sätter den på bandet. Men bara
så det ser ut som att det vore bandet ändå. Så. Och sen har jag en blomma. Jag satt papper på baksidan, kardstock. Och här har jag gjort en snygg mitt på blomman med lite bling och metallkant. Så ska vi ha lite lim här också. Och då sätter jag den där ungefär. Alla har vi såna här saker som man kanske har skaffat men aldrig använder egentligen. Och chipboardbitar är just en sån grej som jag nästan aldrig använder. Känns inte det, liksom, jag vet inte vad jag ska göra med dem. Men idag passar de jättebra. Titta. På skissen står det ju text eller hälsning. Men den här får ni flytta upp blomman lite. Men den blev väl jättebra. Som en hälsning. Om ni ser på de här så är de lite gula runt om. Och det passar ju inte bra ihop med mina papper. Så då använder jag den här akrylpennan. Det är akrylfärg i. Ser ut som en tuffpenna ungefär så. Men det blev väldigt vitt. Och så tog jag den runt om och där också. Så passar den lite bättre ihop. Så den tänkte jag faktiskt sätta där någonstans. Så här. Får jag lyfta lite på de bladen. Där någonstans tror jag. Så. Och sen om man ser på skissen så skulle det vara lite bling. Och det har jag här. Så jag tänkte att jag sätter tre duttar med lim här uppe. Om det räcker. Vi ser nu, jag tar det med fingret istället. Och så tar vi en till. Där är ju lim på de här, men jag litar inte på sånt som är färdiglimmat. Så någonting. Det blev väl ett bra kort som stämmer väl överens med det här skissen för december. Nu ska jag bara öppna och sen ska jag stämpla. Jag har nämligen en stämpel som jag har handgjort av. Jag använder Stason. Så stämplar vi där. Så. Och sen skriver jag mitt namn här. Så. Jag brukar ju lämna insidorna blanka. För att det är så många idag som vill liksom göra något med insidorna själv. Skriva en dikt eller hälsning eller något sånt här. Vi tar den där.
bli bra, kanske lite för lång. Så har vi den där. Jag har ju den här lilla biten band kvar. Jag skulle ju kunna göra en liten rosett. Vi ser om vi klarar det. Annars brukar det ju aldrig fungera sånt här när man gör det på kamera eller under en kamera. Men titta, den kan ju sitta där. Eller där. Nej, där blir bäst. Om jag sätter den där så kan jag ändå stänga mitt kort. Så sätter vi den så lite grann på sniskan. Och så kan de skriva sin hälsning där. Så. Där är albumet. Det blev väl ett trevligt par. Jag tycker om den här månadens skiss. Så att jag kommer till att göra fler kort. Kanske ett i vintertema. Detta var i alla fall vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då!